Vi i Sverige kommer att åka ur Europeiska unionen när som helst. För nu har ni stoppat mig i flera veckor när jag ska betala min GPay. Vem i hela världen vill jag skulle betala här inne på Aldi nu? Det här är på riktigt, Sara Källström från Trailee. Precis när jag står vid kassan, jag trodde det var en slump innan, då stoppar ni mig där, verified that is you. I have verified 1000 times. This is stalking on the highest level on earth plane. Ni stoppar en gammal, ful, äcklig mobil med GPay, Google. Därför kommer jag själv, som är svensk medborgare och har redan deklarerat och allting och fått slutskattebesked, åka ur Europeiska unionen. För svenska kronan är inte värd någonting längre, som ni håller på i Sverige. På riktigt. Och jag har hela mitt förråd i Örebro och Arboga med 100 kvadratmeter med saker som jag betalar hyra för. Mina barn bor i Stockholm och jag har Nordea Bank. Därför bestämmer jag nu att Sverige, Sweden, is out of European Union. För ni har inte euro, inte pund och inte dollar. Ni är utvecklingsstörda. Tyvärr, jag är svensk. Hej!